Ja, nu är vi på Djurgården och nu ska vi kolla på hägrarna. Jag hoppas de har kommit och att de precis har flyttat in och är på gång med att bygga bona så man får se dem lite grann. Det vore skoj. Vi får väl se. De små liven, jag ser dem inte. Ja, vad håller ni hus? De små liven, jag ser dem ju inte, jag hör dem bara. Ett sånt kråkslott. Ja. Riktigt kråkslott. Det här bakom sånt Törnrosa ligger och sover. Ja. Bakom den här förskräckliga häcken. Inlåst. Det är som igenbommat. Stackars Törnrosa. Man ser bara lite granna.